Okej. Okay. Jag ska. Hanna klär av sig lite. Woohoo! Fint. Här är vi. Som vanligt, det är en underbart, jag skulle nästan våga säga oslagbart vacker dag. Solen skiner, himlen är blå, det är varmt. Och vi är på väg hem till Hanna. Ja, ja, jag har precis, för er som har varit hemma hos mig så har ni kanske sett att jag bor i ett gult hus. Nu är det så att jag faktiskt har målat om mitt hus alldeles i dagarna. Så det är helt vitt. Och sen så är det ganska. Ja, så vi har gjort några mindre renoveringar så där, piffat till lite. Så nu har vi också fått sätta upp ett staket runt för att liksom. Ja, alltså det är ganska fint det här huset. Så vad vi förstår så är det folk som vill stjäla. Man kan undra, hur kan man stjäla ett hus? Det kan man undra. Ja, men det är många som alltså vill in och stjäla mitt hus. Ja. Eller så har jag också de här, jag har haft såna himla problem med paparazzi sen jag vann min Oscar. Ja, det också. Ja, så och så här fanhot. Eller, ja. Det blir liksom så pass mycket. Det blir nästan som att de trampar över en om man liksom går för nära. Ja, men lite så. Nu har Hanna, en förklädnad. Ja, kjolen. Så ingen känner igen henne med den. Nej. Så det är tur. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja, jag har ju aldrig kjol annars. Det är bara när jag absolut blir tvingad till det. Vilket jag blev idag. Och så då är det ingen som känner. Men i vanliga fall så är de bara all over me. Och jag blir inte av med dem. Nej, för ni ser att vi kan gå här och det är ingen som kommer. Ja, och det är, filma det är på grund av kjolen. Men du kan ju filma lite och se så man ser hur många. Men den då är som är här bara för att du vet sen. Ja, här ser ni där borta vid staketet. Vi kan faktiskt zooma lite så vi ska fram dit. Det brukar bli så. Här framme. Det är till och med en polisbil som är här för att skydda Hanna och hennes hus. Så mycket folk är det. Ja, vi ska se om vi hittar min suicide car. Ja, jag har hittat den redan. Ja, men är det den som är up and running? Ja, jag har en som är igång dygnet runt, nämligen för ifall någon försöker köra in med bil och krossa mitt staket. Så kommer den här bilen, my suicide car då, komma och ramma rätt in i den här andra bilen. Ja. Så för Hannas skull så offrar man liksom. Så sitter polisen där i en bil som är igång hela tiden. Gud vad nära jag känner. Redo att offra livet. Ja, jag är inte riktigt bekväm med att ha kameran så nära sen paparazzierna kom och invaderade ditt liv. Här är också min nyplanterade rabatt. Ja, nyplanterade rabatt här sen. Ja. Och nu kommer vi rakt fram. Så man får se Hannas hus rakt framifrån. Här. Välkommen hem. Ja, så cribs. Ja, men det är ganska fräscht vitt faktiskt. Ja, jag tycker verkligen. Så gillar jag lite New England stil. Så jag tänkte, jag sätter dit en amerikansk flagga. Ja, för det kändes som det mest logiska. Den går inte riktigt att se. Men här uppe är den. Ja. Nu ser man den. Nej, men den är fin. Ja. Så, nu ska vi inte singa publiken. Så här ser Hannas blygsamma boning ut. Mm. Hanna har också ett alias. Som är. Men nu ska jag säga. President Obama. Ja. Jag brukar. Alltså jag förklärde mig ganska bra. Ja, det är en pseudonym bara liksom. Ja. Ja. Och lite, jag brukar när jag ändå klär om sådär och svirar om till min vanliga så titel så brukar jag faktiskt gå all in och köra. Ni kanske ser att det är lite annorlunda grejer så. Typ färgen på benen, kyckling. Här kör jag nu lite mer, jag tänker lite mer djupfryst kycklingklubba. Tänker jag mig. Lite temat så för att få lite kontraster. Och det tycker jag är fint. Ja, det gillar jag också. Så, har vi några avslutande ord? Vi ska inte få se insidan för att Hanna måste ju få något privatliv. Obviously. Nu. Oj, hör ni hur de sjunger också här till mig? Vi går närmare så man hör. Nu är det jobbigt. Thank you.
det är ganska fint ändå att få kolla på sitt hus här utifrån och höra lite hyllningssång och grejer.